Men vi hade kunnat vänta till söndag också. Är det så här? Nej, det var det. Ska vi pröva tvärvända? Ska vi kolla om vi kan få upp det lite till då? Hydraulik? Nej. Ingen upp ner indikering här. Vänta, vänta. Är det gick. Har de avloppsledarna i schaktet? Håll in. Nej, men stäng helt. Jag måste höra en epic ljud. Nu. Håll i bara ett och bevet. Och sen ettan, tvärnit. Eller tvärvända. Kommer inte den stanna och äta först. Ska vi gå över och vända? Typ personer. Nej, nu gick det.